Ja man. Ja, det är strax. Nu då. 300. Höger 5 plus. Nyper 4 minus. Ett hundra. Vänster 4, nyper 3 minus 50. Öppen hårnål vänster. Nyper. Till höger 4, nyper 2 minus bakom mur. 100. Öppen vänster hit. Öppnar 120. Kort vänster 3, omgående höger 2 plus. 30 över sprätt. Kort vänster 2 minus. 50. Höger 3. Vänster 4, nyper 3 minus. Sten inner. Till kort höger 4, 200. Krön 70, vänster 4 till höger 2 halvlång, asfalt till öppen 2 nord höger, nyper. Grus vänster 3 plus 70, vänster 5 till kort höger 3 minus 50 och öppen vänster 1 nyper. 30. Höger 4, vänster 4, nyper. 30 och höger 1. Åh, gott! Det var fränt. Ja. Undrar om jag kan åka ut här och sen in där. Sen. Det gör inte det ifall någon säger något. Ja. Att vi har frångått rutten. Vi var på att nagga på den stenen där. På. Ja, den som vi inte skulle. Ja. Det lyfter lite där.